I grön häkteströja och iförd handfängsel fördes Alexander Ernstberger in i rätten idag bakom lyckta dörrar. Efter flera timmars förhandlingar stod det klart att vd:n för skandalbolaget Allra häktas och härvan kan komma att växa. Ja, det finns fler misstänkta som inte sitter frihetsberövade. Tidigare under dagen häktades även Allras chef för ett fondbolag i Luxemburg misstänkt för trolöshet mot huvudman och bokföringsbrott. Det var genom avancerade finansiella upplägg och olagliga affärer som Allra ska ha blåst svenska pensionssparare på miljontals kronor. Något som bolagstopparna nekar till. 8 år sa ni åklagaren. Det är ganska hårt om det blir så. Jag kan säga att 8 år, det är vad maxstraffet säger i lagtext och det redogör han för, men det är inte aktuellt här, absolut inte. Pensionsmyndigheten polisanmälde Allra tidigare i år och krävde bolaget på 242 miljoner kronor. Det är en av de högsta summorna i svensk historia vad det gäller förmögenhetsbrott. Och för att få tillbaka pengarna utesluter inte myndigheten möjligheten att stämma även Allras styrelse. Vi har inte satt ner foten där än, vilka vi kommer att kräva på ett eventuellt skadestånd. Det har vi framför oss att göra. Det är inga småsummor och det är allvarligt. Och det är det brottslig verksamhet som ligger bakom, om det är där man landar i genom domstolarna, då är det ju ett av de största ekonomiska brotten vi har sett.